Nu har han suttit här och värmt upp sig lite på min hand, så att nu verkar det som att han är snart på gång här och ska ge sig av. Eller så ska han helt enkelt krypa ner på min arm, bita mig och ge mig rabies. Kan också vara ett alternativ. Nej, jag tror inte de har så mycket rabies de här. I alla fall inte i Sverige. Dessutom där de inte käkar däggdjur har jag hört, utan mest äta insekter. Han är ju otroligt söt. Så tar han en jävla fokus på den här uttalen. Han är fokus. Så gör så här. Mm. Nu är han ute och kittar på mig. Ja. Han knallar runt bak. Ja. Visst. Noga med att inte kliva sig själv på vingarna. Ska se om du ska hänga. Jag kanske vill hänga ner. Ja. Titta. Otroligt fint. Ja. Tänk om du skulle flyga iväg nu. Lite varmare där än vad det var på handsken. Värst är att jag börjar bli trött i armen. En svans också, ja. Såklart. Ramla inte ner här nu just nu. Det är ganska halt på min arm. Det är inte lätt för dig att få tag i min arm här. Det är bättre att du är på handsken, ja precis. Vilken fantastisk liten kille, va? Eller tjej? Jag vet inte. Ja, verkar som den har bosatt sig här. Jag måste sluta filma, min arm håller på att ta kål på mig.